Hej, jag heter Joakim Hagerius. Jag bor utanför Göteborg. Jag är församlingspastor och församlingsföreståndare i Saronförsamlingen i Göteborg. Och det har jag varit det sista decenniet. Jag är gift med Johanna och vi har 3 barn. Det är ett stort förtroende att få finnas med i den här processen tillsammans med de andra kandidaterna som också är nominerade till kyrkoledartjänsten. Det är inspirerande, det är spännande att få delta i processen och just förtroendefullt.